sommarlovet och till era föräldrar. Kom igen! Framåt! Nästa program som lämnar sig här nu det är FX. Det är våra nya flygtekniker. Så hälsar vi även våra nya flygtekniker eller flygmekaniker välkomna till sommarlovet. Kom igen, framåt! Välkomna av era föräldrar. Det ser ut som om det blir bara handelsprogrammet som kommer i första omgången.